Att spela in en PowerPoint och spara som film är ganska enkelt, men det kräver att du har programmet PowerPoint installerat på din dator. Om du bara har PowerPoint online får du spela in på annat sätt, exempelvis via Zoom. Jag jobbar på en dator med Windows, men det här funkar nästan exakt likadant på en Mac. Jag har förberett mig lite genom att skriva mitt manus i anteckningsfältet. Och anteckningsfältet, om du saknar det kan du ta fram det genom att klicka långt ner på skärmen där det står anteckningar. Och du kan också dra i den här gränsen om du behöver ett större anteckningsfält. Och sen är det bara att klicka på knappen spela in för att komma till inspelningsläget. Nu är jag inne i inspelningsläget och som du ser så visas bilden från min webbkamera. Om jag inte alls vill att webbkamerabilden ska synas så kan jag stänga av kameran genom att klicka så att jag stryker över den i menyn. Men jag vill ha kameran på vissa bilder men inte på alla. Och då tycker jag det är smidigast att jag sätter på kameran och sen kommer jag plocka bort videobilden i efterhand på de bilder där jag inte vill ha den. Det finns lite andra inställningar som går att göra. Och viktigast av allt är att kontrollera att rätt mikrofon är vald, om du som jag har flera mikrofoner. Då klickar du på de tre prickarna och så kontrollerar här så att det är rätt mikrofon som är vald. Det ser jättebra ut så att jag är nöjd. Det går också att välja vilken vy du vill ha. Det gör du långt ner på skärmen under vyer. Min favorit är den här som heter teleprompter. På en dator med Windows går du också att välja att teleprompten ska rulla. Och det gör jag genom att markera här att jag vill att den ska vara automatiskt rullande. Och sen kan jag testa hastigheten här. Och ser att det här är lite för snabbt för mig att läsa. Jag vet att min läshastighet ligger ungefär där. Så den hastigheten kommer jag att köra med. Och nu är jag färdig med inställningarna. Jag ser till så att jag befinner mig på första bilden och så klickar jag på knappen för att spela in. Hej! Jag vill hälsa dig varmt välkommen till kursen ABC 121. Det första är viktigt att ta det lite lugnt med bildbytena under inspelningen. Ljudet spelas in per bild, så om du byter för snabbt efter att du pratat färdigt så kommer ljudet att huggas av. Lägg märke till hur teleprompter-texten börjar rulla när jag kommer till en ny bild. Jag börjar prata när texten är inne i den ljusare rutan. Det kan vara lite pilligt att få till rätt hastighet och det tar en stund att vänja sig. Och om du tycker det här är besvärligt så kan du strunta i den här funktionen och rulla ditt manus med musen istället. När jag är klar klickar jag för att stänga av inspelningen. Och nu kan jag gå tillbaka till början och spela upp för att titta igenom min inspelning. Hej! Jag vill hälsa dig varmt välkommen. Om det är någon bild jag vill göra om inspelningen på så kan jag välja det genom att välja att jag vill spela in igen på aktuell bild. Och jag kan naturligtvis också välja att jag vill börja om från början och spela in på alla bilder. Om jag är nöjd med precis allting, då är det allra smartast att klicka på exportera. Då kommer jag till en funktion som hjälper mig att exportera som film med standardinställningar. Men jag vill ju ta bort videobilden från vissa bilder, så jag väljer redigera. Ibland kan det komma upp en varning om att man borde exportera. Och det bör man verkligen göra, men jag vill inte göra det just nu, så att i så fall struntar jag i den varningen. Jag ska exportera senare, för det är superviktigt. När jag nu vill ta bort en videobild så är det viktigt att inte radera den, för då försvinner ljudet också. Utan tricket är helt enkelt att bara ta videobilden och dra ut den utanför rutan. Då syns den inte längre, men ljudet kommer fortfarande att höras. Jag kan också förändra utseendet på videobilden. Här på min första slide hade jag gärna velat ha en lite större bild på mig själv när jag hälsar välkommen. Då är det bara att dra den lite större och flytta den dit där jag tycker att den passar. Och slutligen är det dags att spara. Jag brukar spara på två sätt när jag har spelat in. För det första sparar jag själva PowerPointen med ett nytt namn. Ett namn som tydligt talar om att detta är en version med inspelning. För på så vis så vet jag vilken version jag ska gå tillbaka till om jag vill ändra någonting senare. Och slutligen det riktigt viktiga sparandet. Nu är det dags att exportera den här inspelningen som en film. Och missa inte det här steget för då kommer det inte att funka som du har förväntat dig. Du börjar med att gå till arkiv
och så väljer du exportera. Och så väljer du att du vill skapa en video. Standardinställningen är full HD och den är bra för det allra mesta. Om du behöver göra en mindre film därför att du inte får ha så stor filstorlek, så går det att välja mindre storlekar här. Och nästa inställning är ju då att den ska använda det jag just har spelat in, och det är klart jag vill. Inställningen under det är att om det finns någon bild där jag inte har spelat in någonting, så ska den visas i 5 sekunder. Men här är jag klar med inställningarna. Jag klickar på skapa video. Och så får jag skriva ett namn. Och så klickar jag på exportera. Och det här kan ta en god stund, speciellt om det är en lång inspelning. Jag har bara spelat in en minut ungefär, så min kommer att gå hyfsat snabbt. Längst ner på skärmen visas hur exporten går framåt. Så det är bara att hålla ett öga här, kanske gå och hämta en kopp kaffe så länge. Och när det står att den är klar, då kan du klicka på den här pratbubblan för att hitta den. Hej! Jag vill hälsa dig varmt välkommen till kursen.